ställföreträdande räddningschef Per Modin. Det har ju luktat rök i stan ett tag. Ska du berätta vad det är som har hänt egentligen? Ja, det är riktigt. Det har luktat egentligen, kan man säga, under drygt en veckas tid eller mer än så, utan att man riktigt har kunnat definiera vad det har varit. Och det visade sig på lördagen här, på lördag förmiddag, så fick vi ett larm om att det rök från toppen på silon. Och i silon här bakom oss är det ju lagrad pellet, så det är ju då pelletslagring som kan ibland få en reaktion som gör att man får en glödbrand som startar i mitten, och det är uppenbarligen det som har varit orsaken till den här lukten som har funnits tidigare. Och man har också haft problem med temperaturen här i silon, men den har svängt upp och ner mot vad det brukar kanske göra. Finns det en förklaring till att det händer sig? Kan det själva inte hända? Det här är ett typiskt fenomen när man lagrar varor utav den här typen. Det kan vara spån, det kan vara säd till och med, det kan vara pellets. Och det är ju brännbara material, och det handlar om egentligen mängder, bredder, och den fuktighet i det här som gör att man får en temperaturökning. Och sen gäller det att den temperaturökningen kan möta en ytteryta och lämna ämnet, så att säga. I det här fallet är det ju mer inneslutet och har efter en högre höjd, och då har man fått den här branden. I lördag, så det är ju ett antal dagar sedan. Har ni hållit på att jobba med det här så länge då? Ja, vi pratade ju torsdag. Kan säga, vi avslutade idag på torsdag morgon klockan strax efter 5 här. Och det här är en långsamt gående process, en glödbrand. Det är därför man har luktat en lång tidigare också. Och det vi gjorde i lördags när vi fick reda på det här och fick komma upp på taket här uppe och kika ner i silon, då har en ganska enorm rökutveckling och väldigt varmt. Så kan man då kväva det här genom att försöka lägga en kolsyretopp på det hela. Så vi beställde kolsyra och har fört in det via slangsystem i trapphuset upp och lagt upp på toppen ett antal ton. För att då skapa oss handlingsfrihet, för här kräver man då möjligheten för branden att gå upp i öppen låga. Och utifrån det så har vi då samrått under söndagsdygnet med expertis som finns. Vi har Statens provningsinstitut som vi vet har jobbat med skalförsök av att bekämpa just silobränder. För det här är inte en ovanlig företeelse. Men att det blir en reaktion är inte ovanligt, men att den utvecklar en brand kanske inte är vanligt då. Men det är ett så mycket svårsläckt fenomen. Ja, det är ju inneslutet allting, så ja. Det måste ju vara väldigt svårt att komma åt det, va? Ja, vi kan ju tala om här, det är 43 meters höjd upp till topp och man kommer inte dit med några redskap, utan då får man ju komma dit. Och vatten är inte aktuellt i det här sammanhanget, för då spränger man silon istället på grund av att pelletsen expanderar. Så här har man ju infört en metod nu som de har provat i skalförsök på SP då, och på något annat ställe ute i Europa, på något ställe i Sverige har man gjort varianter av detta. Vi har alltså tagit hål i botten på silon och tillverkat en lans på ungefär 2,5 meter som är införd in i pelletsmassan. Den är perforerad i ytteränden. Därtill har vi anslutit en slangledning till en kvävgasförångare, och sen har vi beställt kvävgas i tank och tankbil hit. Kvävgas är ju en obrännbar gas, och den gör ju då vad vi kallar en inert blandning i tanken, så att den är alltså obrännbar, och det kväver också den brand som finns i glödform inne. När körde ni igång det här då? Ja, det startade vi på måndag eftermiddag efter att då har anpassat det hela och fått till allt material hit. Och det gav effekt redan sent på måndag kväll, så ser man att temperaturerna börjar sjunka. Då hade vi också SP på plats här som har hjälpt oss med att ha kontroll på alla värden som är värda att hålla reda på i de här sammanhangen. Och koldioxidhalter och temperaturer uppe i toppen. Man har kunnat läsa av det här nere. Sen har vi då fått en stabilt läge där vi har då dämpat och släckt delar av branden. Då är jag ganska säkra på att vi kan tappa ur det här. Då har tömningen börjat. Tömningen av den här silon går upp på ungefär 20 timmar. Normalt sett, vi har hållit på i drygt 43 timmar och tömt den fram till idag på morgon. Där vi ömsom då har haft glödande partiklar med väldigt mycket varma förkolnade delar som har kommit ut. Och det har hängt upp sig i systemet på grund av att det var lite stora en del delar. Vi har haft rökdykare igång hela tiden i parvis i vardera änden på transportbandsystemen här nere med 3 man insatta samtidigt. Och de här kan vara inne ungefär 20 minuter, en halvtimme. Sen har vi plockat ut dem och stoppat in 3 nya. Det betyder att man ska ha en logistik som håller ungefär en timme med 6 man som växelvis. Sen måste de vila ett antal timmar ibland för att klara av detta. Här har vi kört runt nu och vi har haft alla resurser vi har i förbundet tillgängliga här. Plus att vi har då haft nytta både av Karlstadregionen och Närkes brandkår som har varit här och stöttat oss med 5-manna styrkor som har hjälpt oss under 6 timmars pass vid flertal tillfällen för att få detta gå runt. Så det här har varit en väldigt
avancerad brand kan vi säga egentligen då? Branden i sig är inte avancerad, men den är så komplex att släcka så tillvida att man kan inte se med blotta ögat vad som händer, utan man får lita till instrument och de påföringar av släckmedel man gör. Men sen då insatsen att bevaka de transportbandsystem som finns, att inte de fattar eld på grund av det som kommer ut, och att transportbandsystemen ska fungera från nu börjar släppa ner dem, alltså bevakning av det och skötsel av det. Det tar hårt på brandgubbarna. Det är många övertidstimmar som det har blivit det här då? Det har blivit otroligt många timmar egentligen. Det här är förmodligen för oss en ganska kostsam historia när det hela är färdigt. Men det har varit ett fantastiskt bra uppställ från bland vår egen personal av alla kategorier. Vi har lagt ner kanslisidan och de har sysslat helt och hållet med att försörja oss med mat och kaffe under dygnets alla timmar här. Så det har varit en verklig teamwork både inom organisationer och med andra organisationer. Och framförallt de stöttningarna vi har haft, både från företaget som driver pelletsen här från Lantmännen och från SP som har givit oss stöd för våra beslut. Så det här var egentligen en bra grej för SP då, att få testa det här i verkligheten? Kan man säga att det är ett fullskaleförsök från deras laboratorieförsök, och de utvärderar just nu hur man kan jämföra de här två. Som det synes så verkar det vara då ungefär i de tankar de hade fått fram i skalförsöket, så verkar det stämma väl i verkligheten. Den här branden nu, har ni någonting ni lär ut av den här på station i Kristinehamn? Man lär alltid ut av bränder. Det är nästan aldrig någonting som går på samma sätt eller beter sig på samma sätt. Och vi kan säga att det andra lärande som finns i det här, det är att Räddningsverket jobbar med att få fram ett, kan man säga, en containerkit med ett sätt med där man ska då kunna använda sig av den tekniken som vi har använt av idag, fast den ska finnas rekvirerbar ur något från Räddningsverket, från något förråd någonstans i en containerform där man då planerar att ha de här utrustningarna i, och det skulle ha hjälpt väldigt om man hade haft den kunskapen och vetskapen om det här. Så det kommer att bli framtida goda resultat tror jag från det här för andra som samlar samma situation. Men det kanske förkortar förloppet väldigt om ni kommer in tidigt med det här då? I de här fallen så gäller det att komma in tidigt. Det är också väldigt svårbedömt när man hanterar en sån här anläggning att veta när man har fått en reaktion som går så att säga, över i en glödbrand. Det är alltid värmestegring som går upp och ner i såna här anläggningar. Du är ju trött nu efter många dagars jobb här. Hur känns det när det är färdigt? För det är väl, kan vi säga, det ni har fixat helt och hållet här nu va? Ja, nu har vi fixat. Det känns väldigt skönt. Vi har klarat av det. Det finns exempel på silobränder som har slutat i andra former där det då har haft andra konsekvenser för omgivningen och för byggnader och för annat. Så naturligtvis är man trött, men det finns de som är ännu tröttare, de som har verkligen gjort jobbet för att få det här och få det här resultatet. Och de har en stor eloge från oss i förbundet. Det gäller våra anställda och de som har hjälpt oss.